Sådär, då ska jag rita av tabellen och det har jag försökt göra. och så sen ska vi fylla i exakta värden här. Och Det jag ska utgå ifrån det är ju då sinus, cosinus och tangens för 30, 45 och 60 grader. För att sen då plocka fram alla de här. då. Och då Och Om vi tänker oss 45 grader. Det har vi här någonstans. Vi ska se om vi kan få till att rita lite grann här på på plattan, Sådär. Här har jag vinkeln 45 grader. Och så sen kan vi ta göra sådär. Där har jag 30 grader. Och så sen då här borta någonstans. Så har jag vinkeln lite här, 60 grader. Så! Och om vi då tänker oss att jag har en vinkel som är 120 grader Så kommer jag att hamna här då, 120 grader Det är ju då 90 grader plus 30 grader Så då får vi titta på den här då Då har vi den här punkten här För 60 grader så har vi här då ett x-värde för den där punkten som motsvaras av cosinus för 60 grader. och Cosinus för 60 grader det är en halv. Sådär. Och så sen har jag sinus 60 grader, det är y-värdet och det är roten ur tre genom 2. Så det där är roten ur tre delat med 2. Sådär. Så den här punkten som finns där då vid 120 grader då Den har ju då en x-koordinat som är negativ Samma y-koordinat Så den här punkten här är då minus en halv komma roten ur tre delat med två på det där sättet så Okej, okay. då är jag redo att fylla i här för sinus och för cosinus här har vi då alltså roten ur 3 delat med 2. och för cosinus v så har jag minus en halv och tangens det avvaktar jag med för när jag jobbar med tangens så kan jag tänka att tangens för en vinkel är alltid detsamma som sinus för vinkeln genom cosinus för vinkeln sådär okay. 120 grader. Finns det någon vinkel som jag väldigt enkelt kan ta fram? Ja, om vi tänker oss den här eh, vinkeln eh, som är 60 grader eftersom att jag började jobba med den. Och så tar jag 60 grader plus 180 grader. Då hamnar jag på 240. Så då hamnar jag här nere. Den där punkten där. Och då är det så att den här den här sträckan då från x-axeln upp hit är lika stor som från x-axeln och ner dit. Och avståndet från y-axeln dit är lika stort som y-axeln dit men på negativ sida. Så den här punkten är då minus en halv och så sen komma här eh, minus roten ur 3 genom 2. sådär. Och då vet jag vinkeln för sinus och cosinus, 100 eller 240 grader här. Då vet jag vilket värde vi har på x. Det är minus en halv. Så det är minus en halv där för eh, 240 grader och minus roten ur 3 delat med 2 där. Så, då är jag klar med den. Sen så kan vi titta på vad är det mer jag känner till. Ja, om jag har här 45 grader. Och så tänker jag mig 45 plus 90. Var hamnar jag då? Jo, då hamnar jag 135. Så nu tänker vi, nu håller jag på att ha slut med färger här. Så om vi tänker oss den. Om vi tar 45 grader och delar ungefär i mitten. Så har vi där. Då kommer ju den här punkten här att ha ett x-värde då som är 45 grader och cosinus 45 grader är 1 genom kvadratroten ur 2. och Sinusvärdet för 45 grader sinusvärdet för 45 grader är också 1 genom kvadratroten ur 2. Så den här punkten då har ju samma y-värde men ett negativt x-värde. Så det blir minus 1 genom kvadratroten ur 2, komma 1 genom kvadratroten ur 2. Sådär. Och den här vinkeln, då 90 grader plus 45 grader, som var då 135 grader. Så den här är 135 grader. och Då var alltså sinusvärdet 1 genom kvadratroten ur 2 och cosinusvärdet är minus 1 genom kvadratroten ur 2. Sådär, då har jag löst de två. Jag hoppas det går att läsa här vad jag kommer fram till. sen då om jag tar den här och lägger ner den så. Så har jag ju då den här vinkeln. Nu ska vi se bara hur det blir. Så jag tänker rätt här. Jag tar den och så, sen så förlänger jag den bara. Så där blir den. Så någonstans va. Den här punkten och den punkten ska ligga rakt under varandra. Och då har vi sam och då får vi vinkel då. Då får vi 180 grader plus 45. Och 180 grader plus 45, vad blir det? Det blir 225 va? Jag ska dubbelkolla. Japp, 225. Så jag har vinkel 225. Och då har jag ett x-värde som är samma. som minus 1 genom kvadratroten ur 2. Och Y-värdet är då negativt, så minus 1 genom kvadratroten ur 2. Så för 225 så är det minus 1 genom kvadratroten ur 2 för sinus. Minus 1 genom kvadratroten ur 2 för cosinus. Sådär. Då har vi hunnit ganska långt här. Och Nu så tar jag den här färgen, jag tar en vanlig svart färg. och så sen försöker jag hitta vinkeln 30 grader. Sådär. Den där vinkeln är 30 grader och den här punkten här. Vad har jag för sinusvärde och cosinusvärde för 30 grader? Ja, cosinusvärdet för 30 grader är roten ur 3 delat med 2. Och sinusvärdet för 30 grader det är en halv. Så där, om jag läser rätt. Och Då får vi ett negativt x-värde men samma y-värde. Så här får jag minus. Roten ur 3 genom 2 och så sen en halv där. Så. Och det här var ju då om den här vinkeln är 30 grader så måste den där vinkeln vara 60 grader. Och 60 grader plus eh, vad sa vi? 60 grader plus 90 grader det är 150 grader. Så sinusvärdet för 150 grader det är en halv. Och cosinusvärdet för 150 grader är minus kvadratroten ur 3 genom Sådär. Och sen då har vi 210 grader. Och 210 grader det är det samma som 180 grader plus 30 grader. Och då befinner jag mig där rakt under den punkten. Jag kommer att ha samma x-värde i den punkten som i den punkten. Men nyvärdet värdet kommer att vara negativt istället för där. Så den blir då minus kvadratrot under ur tre genom 2 och så sen blir det minus en halv där. Så minus en halv och minus kvadratroten ur tre genom två. Då har jag kommit sådär långt. då. Och Nu tänker jag faktiskt fega ut här och ta och pausa inspelningen. Och Sen så gör jag del två där jag gör eh, tangens för de här olika vinklarna. Men jag känner att det kan bli något litet fel och då vill jag undvika att behöva skriva om hela uppgiften. Så jag startar om så Tangens kommer alldeles strax.